Vi befinner oss i Humlegården i Stockholm. Och här framför mig har jag Mats Hedenby. Jag undrar, vad gör du här idag? Jag är här för att stå upp för det israeliska folket. Men även då rätten för det israeliska folket att ha ett land. Vi har en manifestation bakom oss och det är Israel och Israel-manifestation. Mm. Men sen blev jag lite nyfiken här, för du har en sån där väst på dig. Då står det The Backyard MC. Ja. Vad är det för något? Det är en kristen liten hojklubb och förening som har till syfte egentligen att stötta människor tillbaka till samhället. Mm. Vi har många människor kraschlandar, buklandar, så behöver de hjälp upp och då gör vi det. Kan du ge exempel på, jag har förstått att det handlar lite om fängelser och så här. Ja, bland annat så är det ju fångar som vill vända om och vill sluta upp och göra brott. Så där har vi har ju bett med 300 fångar till frälsning som har vänt om och lämnat sina kriminella liv. Ja. Även Hells Angels och Bandidos och så tunga firmer. Ja, så du har kontakt in i andra klubbar som inte är kristna också? Ja. Jag har lite good standing som det heter. Man åker runt och umgås med andra klubbar. Hur får man sånt här på sitt liv? Du bestämde... Är du född i en kristen familj eller hur? Ledande fråga. Nej. Ja, men alltså, jag är 58, född 61. Va? De flesta svenskar hade ju en tro på Gud någonstans. Min mamma, hon längtade efter att vara kristen. Men hon var ju inte det riktigt, så kan man säga. Så jag växte upp i ganska svåra förhållanden. Och sen så blev jag kriminell. Så hamnade jag i fängelse. Så blev jag till slut, när jag mötte Gud och det förändrades, då blev jag även... pastor faktiskt till slut på samma fängelse en gång satt. Det låter spännande. Så att du... Klassresa. Ja, det är verkligen. Och då kanske du vet hur det är och kan förstå deras situation också. Ja. Men hur kan det här med tron på Gud och Jesus hjälpa ens nya liv? Det är ju bara en tro. Nej, det är ett liv. Det är ett liv? Ja, om man har gått en hel dag utan att äta så blir man ganska kraftlös. Man måste liksom ha energi. Att komma till tro, det är någonstans att släppa tyngderna som tynger en ner. Och acceptera att Gud har ordnat så att du blir fri. Ja, du har ju fått ett nytt liv, förstår jag. Men hur är det med de andra som du har bett med till frälsning? Får de ett nytt liv eller är de tillbaka i kriminalitet? Nej, faktiskt inte. Inte tillbaka i kriminalitet. Men en del blir ju väldigt troende och en del blir mindre troende. En del blir så att de älskar att läsa Guds ord. Och förstår att det går att liksom hitta nytt i det hela tiden. Det är liksom sprängstoff. Så Guds ord gör att man får tag i någon kraft eller hur? Guds ord, då menar du Bibeln alltså? Jag menar Bibeln, ja. Ja, men alltså Bibeln är en sak. Men att bara läsa Bibeln är som att läsa vilken roman som helst. Utan för att läsa Bibeln och få den i sig så måste du någonstans ha överlåtit ditt gamla liv och sagt att jag vill inte ha det som det var. Jag vill ha något nytt i Kristus. Och det här finns det till och med nu kriminella... medlemmar i andra klubbar som då får tag på det här nya livet. Absolut. En del tar det längre tid för. Ja. Alltså man kan säga en del är mer stubborn, en del är mer hårdhudade, hårdpannade, men en del går väldigt, väldigt fort för. Jag kan säga så här, jag har sett väldigt tungt kriminella vända på några sekunder. Alltså ena livet till andra livet. Ja, det låter ju fantastiskt. Även muslimer. Ja. Har jag sett så. Ja. Det är fantastiskt trevligt. Och sen tänkte jag så här, för det är ju ändå så att det är Israel-manifestation här idag. Just det. Och vad kommer det sig att du är här med en vit Harley Davidson? Ja. Och den är snygg, jag måste säga. Den är snyggast. Ja, och den har två Israel-flaggor på sig. Ja. Och den är ju här i bakgrunden. Och man, ja.
kan zooma in där lite. Ja, just det. Då vill jag fråga, vad är det som är viktigt som kristen med Israel? Kan man vara kristen utan att stå upp för Israel? Berätta lite hur du tänker kring det här med Israel. Ja, men i min mening så är det så här att är du kristen så tror du på Guds ord. Och Guds ord är helt övertydlig i detta att folket i Israel fick landet utav Gud. Till och med i Koranen så står det att Gud gav Israel landet. Så det är inget tvivel om detta egentligen. Mm. Men sen så har vi den politiska sidan och vi har de som då inte är troende. Mm. Som då är det politik. Mm. Men jag är sionist, alltså jag är för folket Israel. Om man säger att man är sionist, då är man för landet Israel. Ja, om jag är semitist, alltså... Mm. Så erkänner jag att judarna kommer från Sem. Mm. Semiter. Ja. Ja, och de spreds upp från arabiska halvön och ut i alla länder. Mm. Och det finns faktiskt i Egypten finns det 3000 år gamla bevis för att Sems folk var där. 3000 år före Kristus. De har befolkat hela den här delen som sen blev kristen. Mesopotamien, alla de här områdena var Sems ättlingar. Så när Jesus kom så kom han till Sems ättlingar. Det är därför det är koncentrerat just där. Ja, då är det ju en väldigt lång historia vi pratar om. Ja, det är bara. Jag menar, det är grunden till att man väljer att vara semitist. Semit. Ja. Jag står upp för att folket Israel har rätt till det landet. Folket Israel är Guds folk, Guds utvalda folk. Det står jag för. Mm. Sen kan man ju också tänka i och med det här att judar är förföljda. Vi har sett hur de blir mördade. Vid Charlie då exempelvis. Då blev de arga på att de hade gjort en karikatyr av profeten Mohammed. Och sen gick de samtidigt och dödade några judar. Och man undrar, vad var det där? De hade ingenting med Charlie då att göra. Det blir så konstigt när man ser att judar dödas bara för att. Så det är det också i nutid. Och man känner att man inte riktigt förstår eller hänger med i all historik och bibelhistoria och hit och dit. Så kan man ändå se att idag så dödas judar utan någon anledning. Ja. Och de flyr från Malmö. Ja. Och, ja, men vi har mycket historier kring detta, så oavsett om man tror på Bibeln eller inte så kan man ju stå upp för Israel. Absolut. Alltså, det kan man göra. Man kan ju säga så här, men jag tror att folket Israel faktiskt har rätt till ett land. Jag behöver inte vara troende för det. Nej. Men om jag söker en förståelse varför det är så här. Men jag vill ändå säga så här att det är 200 miljoner kristna som är på flykt just nu, varje dag. Som flyr för sina liv varje dag. Men det är inte så många som pratar om det. Men det finns ju FN-rapporter om att det är sant. Mm. Det finns förföljelse. Och varför då? Varför är det förföljelse på kristna och på judar? Det är inte så att muslimer är förföljda. De förföljer varandra, olika grupper. Men det är inte så att andra grupper förföljer muslimer. Eller andra grupper förföljer hinduer. Det är inte så. Varför förföljs de här två? Jo, men det är då talar vi andligt. Det är inte mellan kött och blod som striden står. Det är en andlig strid. Mm. Hur kommer det sig att ett helt land som Tyskland exempelvis på bara något år vänder hela folket till att hata judar? Hur kunde det gå till med förintelsen? Hur kunde Stalin få alla kommunister att vilja mörda? Hur? Ja, men det råder inte vi över. Vi måste ha något som står emot detta. Det är en anledning till att jag tycker att man ska söka tro. Ja. Alltså sök det som kan stå emot saker. Ja, det är mycket som inte går att förklara. Denna liksom hat mot judar och kristna som är runt om i världen. Nej. Som vi har också. Det finns väl någon speciell organisation som jobbar för det här förföljda kristna som har rapporter. Vet du vad den... Ja. Jag vet vilken du menar. Ja. Men jag vill säga så här, det är klart att jag... Det går att få fram mycket siffror kring detta i alla fall, vet vi. Det är faktabaserat. Ja, det är FN ligger bakom det här också. Ja. Men jag vill bara säga så här att man låter ju som en fanatiker. Mm.
när man talar så här. Men jag vill bara säga så här, att jag är helt, alltså jag är helt respekterad i alla led, överallt för jag går. Men jag har den här åsikten, den går stick i stäv med det här samhället vi har i Sverige. Och ja, det är bara så. Sverige, socialismen vilar på humanismen. Får jag säga det här? Att första tesen på humanismen. Berätta gärna, för jag har inte så insatt i humanismen. Alltså, humanismen handlar ju då om att säga att människan då är det som är. Men första tesen är att människan är sin egen skapare utan Gud. Ja, och det är liksom grunden, foundation för socialismen. Så det är inget konstigt att vi har en regering som ogillar kristna, som ogillar judar. Eller, och som inte förstår att det inte är en bridgeförening med muslimer. Det är inget konstigt. De tror inte. Förstår vem jag menar? Ja. Ja, jag vet inte om jag blev tydlig för er andra heller, men det här är det så här. Så är det. Nu börjar det någonstans. Jag förstår att du gör ett fantastiskt jobb i det här The Backyard MC. Och jag vill tacka dig för jag fick ställa några frågor. Ja, vad trevligt. Jag tackar dig. Tack så mycket. Tack, tack. Hej. Hej. Vill du ha med tavlan? Ja. Vi filmar ryggen här också, för att det är, om någon behöver komma i kontakt med dig från, så finns du på Facebook med det här. Ja, absolut, det gör jag. Ha det gott! Ja, hej då! Att du tittar på filmen. Vi på Ullis News lägger ut en ny film varje måndag. Om du gillar den här filmen så kan du också hitta liknande filmer på vår kanal. Till exempel den till höger. Glöm inte heller trycka på gilla och prenumerera på vår kanal genom att trycka på klockan till höger så den själv är.